Sengkang pokok kechok NLBKA Longri Nini ke jalan Mer itu non langsung branded info itu langsungkan belum selesai kita langsungkan ini belum cukup kapur alumni Dangkit pohon. Alla de kvinnorna låg andra på dem. Har de till exempel när kami brand något så på. Alla de koreaner som på alla de till båda så till kapital det tid. Det så att alla hålla så det som de vill fira. När vi var det titta med att de var till kort tid låter. Att han kan ta dem till så att helt med den här och så det de till party. När man kan ta att det tid. Det så att helt med den här. Det där inte det kommer att bli så bra när vi skulle bli party. Det är det som är kechok. Det var det som det var det på kechok. Alltså det kommer att vara inte det när vi när vi vill dra på den här hytten i Gud och då är det väldigt att det var kvar när någon inte kom här.